Hallå! Du, hade ni möjligtvis kunnat vara lite tystare? Nej. Nej, då så. Nej, för det är sant. Det är sant. Då får du väcka mig. Ja, men precis. På måndag kommer jag komma in. Ja. Jag låter inte så. Ja, vi ska höra hur du låter när du kommer hem. Du tror att du är tyst. Jag är jättetyst. Mm. Jag ska gå och kolla på hund. Nu ska vi gå och kolla på hund? Ja. Jag trodde det var katt vi skulle kolla på. Nej, jag vill ha hund. En katt är ju mycket trevligare. Nej. Vad har du gjort där? Vadå? Jag har inte sett dig någon. Vilket då? Mm, var du i Grekland? Mm, när jag var 5. När jag bodde där på det där hotellet. När du bodde i Grekland? Ja! Då har du inte sagt att du har bott i Grekland. Jo. Vi ligger ju inte ens med varandra längre. Ja, ska du säga som aldrig är hemma? Hitta på ursäkter för att åka till macken hela tiden. Tror du inte jag vet att du låtsas tanka? Ja, det här funkar. Ja, det känns bra. Det känns toppen. Ja, verkligen lättkörd. Kan du skynda dig lite? Här, Tina. Vet du vem det är som är på toa? Nej, alltså det har varit någon där inne jättelänge. Nej, Laura har redan frågat mig. Jag känner mig inte bekväm med det. Ja, men sluta, det är jätteenkelt. Ta ju bara en sked av någon olja du tycker om och stoppa in. Vill du se en film? Ja, men jag vet väl hur det går till. Men vad är problemet då? Jag förstår inte varför vi ska göra det i grupp. Ja, det vet jag väl. Hon har inte haft en chans på mig. Va? Om jag spelar i Premier League är du typ i korpen. Om jag är Ferrari är du cykel. Om jag är Kamasutra så är du en handtralla. Lugn nu, Nicke. Du har ju sett tutta innan. Pappa har tutta. Mormor har tutta. Alla har tutta. Åh, vad varmt idag. Titta inte, titta inte. Nu tittar du. Tutta, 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 tutta. Bra, bra, bra. Bra repetition. Men vad gör du? Du har massa kvar. Bra, Nicke. Bra. Lite djupare. Ja, det är bra.